en stor korv. Här har jag någon typ av bröstvärn. Då ser vi hur det ser ut här. Oh. Här har vi ett par stora. Jäklar, ska vi gå runt på andra sidan? Här fortsätter den. Och ner där borta. Hela vägen runt. Prova väl gå här i springgraven. Den är väldigt bra kamouflerad. Man ser den knappt när man kollar rakt över. Om vi går här och tittar. Ska vi se om den lilla lampan kommer hjälpa någon här inne. Här är ett par. Ett par trappor i alla fall. Har vi en skottglugg där mitt. Rakt mot springgraven här. Ja. Sådär. Oh. Okej. Okay. Snygg dörr. Ja. Jag här. Då måste jag vara i några bänkar här. Men brukar inte vara, du vet, de här trägolven som brukar vara. Mm. Eller det är väl typ bänkar. Oj. Här fanns det. Här fanns det mysigt. Termos ligger kvar här. Och mygg. Så här har vi slädarna. Då har vi lite mindre skog då. Hur djupt den sträcker sig den här. Det här var ju lite roligt. En räls här. Det var en maftig. Ja, det undrar jag också. Här är nästa trappuppgång. Ta en bild. Ja. Det är som
trängt in sig. Det är rätt bra djup på den här. Ja. Vissa sådana här träplankor är ju kvar. Ja, för att täcka till hålen här. Titta ut. Ja. Svänger vi runt och uppåt igen. Ja, det där var ju borta. Ser man så här eftersom kommer de här skorstenarna. De har haft kaminer runt. Ja. Runt hela. Jag tror vi ska gå ut och gå upp på en. De här måste ju vara originaldörrarna. Ja. Här har ni kvar. Ja. Det är sådana bänkar. Kan du gå ut här då? Jag vet inte. Kolla hela så går vi. Här är ju kanalljus. Det är här de verkar ha. Här är en sån där företagtråden. Den är lång. Här går den ner igen. Den är riktigt lång. Det är som bara smuler här. Då måste jag ha varit i vatten här förut. Köldbarriär kanske. Oh. Radiokommunikation. Springgrav eller? Springgrav runt. Ska man gå upp på den? Så går vi. Det är ju bara en grej. Oj. Oh. Det är verkligen bara rakt ner här. Det ser inte så farligt ut på bild. Så det hade varit i princip omöjligt att storma det här. Har du ena kaminröret?
Den där ser nästan konstgjord ut. Ser du? Var det någon högt upp? Jag vet inte. Där är ju någon gammal. Vi går upp och kollar. Eller? Ja. Där är ena ingången. Som gömd. Hehehe.